i hälften. Jag har helt sjukt hett, det är jättevarmt ute idag. Jag svettas, jag är hungrig, jag är törstig. Men jag har inte ännu velat döda Antto under den här länkens gång. Du har en gång slått mig. En gång jag lite själv. Det ser ut som ett framsteg. Den dagen när jag alls är arg på honom under den här länken, det är min dag för Antto. Men inte för dig eller? Inte för mig. Nej. Men det går en bättre än förra gången. Kanske för att jag har mindre kläder på mig. Jag skulle ändå kunna ha med jackan för att det är ganska varmt med den på. Men ja, nästa gång sen. Tack. Det är du som har skrikit katt. Katt.